I den här låten så visar vi två kompvarianter i boken. Den lite enklare låter så här. 1, 2, 3, 4. Det andra kompet, som också kallas för växelbaskomp, låter så här. 1, 2, 3, 4. Här dämpas varje ton och det gör man oftast både med högerhanden och med vänsterhanden. Så här ser det ut i höger hand. 1, 2, 3, 4. Och så här ser det ut i vänster hand. 1, 2, 3, 4.